Så det hittas inte. Nej. Det är säkert. Det är säkert. Du har fel i gången, så det kan inte hittas. Du är en väldigt dubban här. Ja, du ska vara på trena eller på tris? På sexan. Tris. Jag förstår att det är lätt att slå på eftersom vi brukar slå tollar. Då slår vi så många gånger, men nu är det bara tre gånger som är det. Nu ska jag aldrig lura dig, Roger. Liten steg var det. Men på men det är 12, har jag sett att det är lite steg. Tack. Vad fan litar du inte på mig? Jaha, du. Ett eller ett. Får jag slå en gång till nu? Ja. Tack, snälla. Titta. Ja, jag såg det. Kåk, 3-5 och 2-6. Nej, jag såg. Jag är snabbare. Jag har bara väldat för att du har betalt något här. Ja, jag hade ju redan kollat att det var... Tack. Så jävla märkvärdigt. Fyra. Får jag slå en gång till? 3-4. 4-4 vill jag ha. Till exempel då kanske kåk. Det har jag också. Jag tar två på dem. 18. Jag ska slå. Så gör du på det. Ja, när du har slått färdigt tre gånger kan jag göra så. Ja. 1, 2. Femmer. Ska vi ta på femmerna? Vad är det man ska ha där? 3 femmer ska vara minst. Ja, ta det. Det var väldigt så mycket 4. Då kanske jag får jätte då. Nej. Nu tar jag det på 3-12. Två, tre, fyra, fem. Ja, 3 eller 6 är kvar uppe. 3 eller 6 är. Ja. Kan man ta sånt där skräp där nere? Vad heter det? Med en chans? Ja. Ja, det kan man göra. Det blir 11, 13. Va? 13%, 19. Ja. Sånt skriver. Bra, sen är det här högst. Ja, de var bra förut, innan du gav. Nu är de inte bra längre, tycker jag. Sen? Ja. Vad tråkigt. Då får jag ta par, 8. Har jag 1? Ja. Helvete också. Men Jatsi? Får du inte. Ja. Det är nära. Han fick Jatsi också. Det var det värsta. Ska jag öppna fönstret och ropa? Jag går och tar mig en whisky. Två.
tror vi att det är bättre. Är det säkert att du inte vill ha en? Ja, det är väldigt säkert att du vill ha en. En lördag? Jaha. Ah, så fint det rinner. Det går till brusvann. Va? Det är brusvann, sa jag. Mm. Och? Jag fick plus ett när jag skulle få jättemycket. En, två, tre. Nej, två och tre. Vad har jag? Vad är det jag saknar? Du saknar sexor. Bara sexor? Mm. Jag saknar par, två par, fyrtor, utnittrejet och H. En, två, tre, fem. Nu tar jag par. Mm. 10. En droppe som har... 3 femmor, jag har två kvar. Jag får 4, det är jättebra. 4. Jag ska ha 4, liten straight och kåk. Sex och två. Fast jag har 9, jag har 10 plus här. Så att är du på 10 plus här? Jag har fått 4, 4 och 4, 5. Och 4, 1. Och jag måste ha en jävla massa sexor där uppe. 3 sexor räcker för att jag ska få bonus. 3 och 6. Ja, 2, 3 räcker för att... Nej, men 3 tror jag hade haft. Det hade jag ju en jävla massa och tog 4-tal på. Men kunde du? Jag missade här, förlåt mig. Ska vi byta då? Du kan byta. Ja, ja, det gör jag ju då. Såg inte jag, förlåt mig. Mm. Nej, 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 nej. Jag har så slått, så har jag slagit. Ja. Okej. Okay. Då ska vi hålla. Bara chans. Stor. Steg är först att jag har fel. Och sexor. 2. Ja, kom igen nu. Ja. Snart börjar ishaken, vet du. Nu tar jag en chans. Sitta här och spela jazzi med dig. 20. Så jävla roligt du är inte. Så, det är inte. Nej, det går så här. Vad fick du nu? Par? Jag fick chans. Två. Nej. Nu ska jag ha 4-tal. Och 2 par. Kåk. Och liten sätt. Trissar du det? Shit happens. Då får du stryka något. På två par. En liten straight eller kåk. En liten straight. Kåk, hade du det? Ja, det hade jag. Du trist, var du då, eller? Sexor. Mm. Ja. Då måste jag ha sexor. En, två, nej.
Femmer, har jag det? Ja, det är det. Nej, men har jag par eller tre? Två par ska du ha och du ska ha... Två par har jag här. Kåk ska jag ha. Och sexor. Titta, kåk. Ja. 19. Jag kan inte vara skicklig med värsta. Jo, det kan jag. Fyrtom ska jag ha. Jag har den. Jag har också. Nu ska jag ha... Jatsen ska jag ha förstås. Ja, nu får jag stryka två. Vänta. Det är stor streck du ska också. Storstrejk. Storstrejk, ja. När var den? 1909. Vad du vill. Lärd. Vissa saker kan jag, det mesta kan jag inte. Vad är det jag ska ha? Du ska ha sexor. Två par. Och inget mer. Fyrtal hade jag det. Sexor, två par och inget mer. Och Jatsi och jag också. Fy fan vad kass. Oh. Två par kan vi gå kanske. Triss hade jag inte. Ja, då får du stryka något. Då stryker du... Då bara får vi två gånger. Jaha. Ja, men... Man stryker två på då. Eller inte sexorna. Sexorna är kvar, de är jätteviktiga. Stor sätt och hjärta på. Hjärta kommer jag inte på. Två, tre, fyra. Ja! Som ett jävla tur. Ja! Ja, bra. Nu har jag klarat det. Eller hur? Ja, hur kan jag ha en kod när jag börjar? Fuskat. Som vanligt. Det var därför jag ville föra protokoll. Ja, jag var jättekvar. Vimsa till det. Ja, det gjorde jag. Men det var ju fint. Jag vet inte så jätte i alla fall. Kanske bara. Och vad ska jag ha nu? Det är som att jag ska ta någonting, förstår du. Är det klart? Ja. Det blir det nog bra. 63, 64, 8, 83. Nu är frågan som man behöver hjälpa. Vad ska jag köpa till Ella? Vad ska jag köpa till Ella? En biobiljett, det är lite tråkigt. Men de har nog öppet på... De har öppet på... Bokhandeln där. Jag tror att jag måste gå på tåg. Jag måste gå på tåg. Jag måste gå på tåg. Ja, men visst. Kan jag räkna upp det? Ska jag räkna upp det? Jag har fått gå upp och ner till mig. Det tror jag. Det var säkert hundigt. Ja, det är nog tveksamt. Det är nog rätt så jämnt. Så vi ser. Det är 117, 127, 137, och 8, 145, 165, 167, 187, 187, plus 90, 187.
68, 78, 83, 103, 115, 133, 141, 141, 50, 300, 81, 50, 123, 16 plus 48, 216 plus 48, 4, 1, 6, 2. Ja! Jag vann! Sitter man här. Alldeles. Atcho! Jag börjar. Jag fick 5 sexor. Är det avstängt nu? Om jag visste att det skulle ta så här lång tid hade jag kunnat gått ut och tagit en öl. Va? Ja? Vad är det? Va? Nej, jag vann.
Jag vann med 11 poäng över dig. Men du ska få revansch om du kommer. Kommer du? Ja, det har du sagt länge nu. Va? Det är en kni i magen. Fick du en kniv i magen eller vad sa du? Det känns att det är som att du har en kniv för det var så knip. Jag ser att det är färdigt, det kommer ändå. Hade jag och du hade 264. Okej. Okay. Nu var det en till då. Ja. Nu. Nu ska jag igen. Får jag det? Ja. Ska jag missa någonting? Okej, va? Ska jag börja? Ja. Nej. Ja, men. Okej. Oj, Jatsi! Men det betyder ingenting. Jag inte får de andra vägen där uppe. Det är låga poäng, så är det. Tog du tvåa? Mm, det var tre tvåa. Det är ju en kåk. Ja, men det var så låg kåk. Det var mer pengar på mig. Jag tar chans. Okej, du tar en sätt för att 19 igen. Det är för att vara så. Nu tar jag till den. Den här familjen låg. Två par var du? Jag tar så lågt.
Jo, men vad fan, nu bättrar vi ner. Nej, det var ju sett. Åh, herregud. Sorry. Inget roligt idag. Idag? Du menar just nu menar du? Där uppe ska det vara 2-or, 3-or, 4-or, 5-or, 6-or. Hade jag kåk? Nej, du har inte kåk. Ja, nu fick jag en rejäl kåk här nu. 5 och 6. 15 plus 12. Likadan. Jättebra. Men det får man inget extra för. Nej. Har jag 2 par, jag har 6. Jag har... Du har 2 par kvar, ja, och du har 6. Nej, du har inte 2 par, har du inte. Har inte det? Jo, då, du har det. Vad? 2 par och par och 6 har jag. Du har inte 3 och du har inte 4 och 5. 6 har du inte heller. Nej, men... Stryk något här nere då. Jag får se. Lite straight. Du kan stryka... Nej, ja... Liten steg. Mm. Oj, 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 oj. Det är samma. Tumor. Tre fem. 6 har jag inte, va? Mm. Oj, ja. 3 6. Oj, 55 jatsi. Men frågan är, ska jag ta jatsi eller ska jag ta 5 6? Hur ligger jag till? Jatsi är himla svårt att få. Ja, men du vet, detta är ju 30. Jatsi är 50. Nej, jag tar 6. Ja. Jag får ju axel sen igen. Jag tar ett vitt istället. Ja, det var 5. 4 och 5.
bli 4, 5, 6. Ska jag ha en 2 här nu då? Så enkelt. Så enkelt var det. Fantastiskt. Snyggt. Men jag säger inte att jag du måste, du måste förstå att jag kan det här. Jag sa inte att det var tur, hörru. Det är helt underskickligt, jag förstår det. Jag gick en kurs idag. Vad heter det nu? Idag? Jazzi på folkhögskolan. Idag? 3, 4, 5. Chansar där att slå en tvåa. Sluta pilla. Ja, nu får du inte tänka längre. Det står i reglerna. Man får inte tänka hur länge som helst. Det är det jazziskolan. Jazziskolan. I jazziskolan. Man vill inte få tänka på jazziskolan då. Ja. Fyror. Jag är uppe och det var inte där jag var fyra där. Okej, jag kan försöka få den där lilla stegen då. Ja, du såg hur enkelt det var. Ja, men jag ska, jag ska inte bara ha tvåan. Jag ska ha... Går det en tre nu? Ja, det är en trea. Det är en tvåa du ska ha. Du får slå en gång till. Nej! Du har väl inget barn nu som har sett fusk. Ja, men jag tycker det är synd om det. 10, 20, 23. Du är säkert att du vill slå en gång till. Ja, det är jag. Jag vill absolut inte hålla extra fördelar. 1, 2, 3, 4. Och så ska man 5 också. Men en liten steg har jag ströket. Ja, precis. Vad är det jag behöver nu där uppe? Där uppe behöver du 4 och 5. Då sparar jag 4. Det räcker med 2, 4, för du har 2 extra 6. Ja. Minus 4. Du förstår principen med kusen, var det klart? Va? Du förstår principen med kusen, det är smart. Ja, ja, ja. Jag menar att du är dum på något sätt, men för lite. Jag är inte dum på något sätt, är du säker? Jag ska få fram här. Vad stryker du? Lilla stegen. Tris, var det tris? Nej. Okej, har jag fyrtal? Nej. Men jag får slå en gång till. Två gånger till. Två gånger till, ja just det. Ja, tris. Där uppe ska jag ha fyra. Oj, sån tur du hade. Ja. När du fick det så sa jag att du var skicklig, men när jag får något så säger jag tur. Nej, vad skickligt sa jag. Hur sa jag? Sån tur du hade. Nej, du hörde fel. Kom, får jag kula där. Åh, gud. Har jag tre? Där uppe? Nej, det har jag inte. Fyra, tre. Nu är jag hemma där uppe, va? Vad är jag? Nej, då är jag femma. Va? Då är jag femma igen. Nej, men jag ligger på... Nej, du har inte några minus. Bonus har jag redan fått. Plus och de... Nej, det har du inte fått, du. Jo, men jag kommer att få bonus. Ja, inte om du inte får, någon femma. Nej, men jag kan slå två femmar och få... Jag tror jag satt på sex. Tris då, har du ju nu, eller? Har tre stav. Ja, man kan ha sexer också. Ja. Jag är väldigt... Alltså gud, vilket yes. Jävla... Vad blir det? 24. 24. Mhm. Alltså... Det känns som att... Universum vill att jag ska få en steg. Okay. Fast det där är inte så smart. Fan också. Jag tänkte inte säga något. Nej.
kommer typ aldrig få en seger. Yes! Fan! Vadå, hur mycket är det här? Jag vet inte. Det finns ingen regel. De kanske har skrivit på den. De kanske fick en steg. Det står inte något på steg. Finns inte steg. Straight heter det, va? Nej. Liten straight och stor straight är det nog. En stor. Eller, jag bara, nu gör jag så. Ja, men nu gör vi så. Jag killgissar mig. Stor straight, 25 då? Nej, 20. 20? 20? Mm. Nu, ja. Vad ska du? Mm. Ska du handla knappt? Kan du handla julmust då? Ja, det kan jag. Nej. Det vill jag ha. Vad fan? Vad är det här? Får du typ, eller ska man, hur gör man? Det är typ 15 poäng. Automatiskt. Fan vad kul om du får ett par nu. Jag blir så jävla glad. Hur gör du? Nej! Ja, yes! Fast, vad, du fick typ ett par ändå. För att, men du har ju den Triss. Nej, fish hade du den. Nej, jag la ju den på 6 här. Ja, precis. Den här lägger jag på 1. Jaha, så kan man göra också. Fan, du är... Här är fan din... Min gren. Din backyard. Alltså, jag var och bovlade häromdagen. Och jag har aldrig slått en strike hela mitt liv. Nej. Och jag slog 6 stycken. Win? Jag utklassade alla. Nej! Men vad fan? Det var en 4. Ja. Oh, men då tar jag det på 4 då. Vad blir det? Nu blir väl 16, va? Mm. Fan, det är så bra. Du ger mig så bra knep. När du... Jag lär mig hela tiden. Vadå? Nej, men det här med att man kunde ta på 4 så. Men det är också så här... Basic. Noll edge inom Yatzy. Ja, ja. Har jag 5? Nej. Yes! Åh! Alltså. Vad är mycket poäng är det? Det är väl 50, va? Direkt. Ja, för mig. Vi kan dubbelkolla på deras. Men det är säkert 50. Ja. Yatzy! Alltså, Roger fick 50 båda. Fick Yatzy båda och era. Nej, det fick inte. Nej. Nej. Nej, jag trodde att de hade... Nope. De splittade det. Nu vet du ju vem som vinner. Ja. Åh, oh, kolla! Yes, jag fick upp till det nu. Det är helt sjukt. Båda på 5:orna. Ja. Det är fan okay. Lite läskigt. Kåk. Två par, ja. Fast man kan ha 2 par också. Ja. Ja, men det är typ tar du för... Men det var ju fan helt okej. Okay. Vad fan, det var ju jättebra. Vad blir det? 12-20, va? Mm. Det är ju så bra sätt att typ lära sig räkna på. Mm. Jag borde göra det oftare. Ska man få en liten? Vit inte det du. Det är 5 år har jag åt det, va? Så att, vi gör nog så här. Det är ingen idé att få... Jo, du kan ju lägga den på 5 och så får du... Kan man det även om man får 5? Sweet. Ja. Men jag tar den på 5. Yes. Det var ju ändå rätt bra, får man ju säga. Det var helt okej. Ja. Helt okej. Vad gjorde du på 9? Jag var... Alltså det är ju... Det är bra. Det är verkligen. Eller så är det så här, turtärningar typ. Alltså... Ja, men du... Nej, men vad blir det här? 4, 5, 20. 20. På nyår så var vi i ett hus på landet. Det var mysigt. Vad kul. Ja. Jag var på någon sån här gymnasiefeelingfest. Nice. Och var sjuk. Aha. Och låg i sängen och alla andra bara... Okej, det låter sådär. Sen skulle jag försöka sjukanmäla mig hos min chef. Första januari. Mm. Men litar inte din chef på det? Eller vågade du inte ens? Men det var fan läskigt. Jaha, du bara...
Men du var ju sjuk redan. Mm. Fuck din chef liksom. Jo, jag skrev ett jättelångt sms. Alltid fuck chefen. Nej. Jo. Det är ju dåligt. Nej, men jag har ju inte par. Jo, det hade jag. Du hade två par? Nej, men hur fan ska jag behöva ta den på det? Jag får nog fan göra det, du. Mm. Vad gör det? Hon blir det. Vad är chans? Nu sätter upp alla och så räknar man. Okej. Jag tar det på det jag sa att jag skulle ta det på. Jag glömde av det där. Hur mycket blir det? Två par var det. Just det. Då blir det 12, 14, 16. Hur länge har du varit sjuk? Några dagar. Jag skar mig under foten på dagen innan nyår. När vi var nere och bada. Och sen så... Varför badade ni? För det var ju lite mysigt att bada. Och sen så... Jag vet inte vart jag är på väg med det här. Nej, var det nu blir jag förvirrad genom att berätta en jätteintressant historia. Ah, men det sämsta! Sätt den där då. Det är ju faktiskt en välkänd rysk taktik inom Yatzy. Att man... Vad gör du nu? Att man liksom avleder motståndaren. Jag får berätta. Det är intressant historia. Sex har jag inte haft på länge. Nej. Så det får vi nog satsa på. Eller äter. För sent. Mm. Har jag tristare? Är det tre? Nej. Men då är ju det här jättebra. Borde vi bara köra. Då kör vi den på 3-12. Det hade varit en bra chans också. Chans. Nej, men så den här... Så var jag och bada. Mm. Två år ungefär nu kör jag på. Nice. Oh! Så! Det var tryckens fel! Ja. Det var det. Men nej! Hur blev det detta? Alltså, fan! Så är det ju. Vadå, duken är ju ojämn överallt. Liksom. Nej! Okej. Okay. Vad är det här för jävla taktik? Vad kallas den här taktiken? Att verka ynklig för att få sympati. Tyck synd om mig. Vad blir det då, typ? Åtta. Nej, men så typ skar jag mig och sen så har det blivit inflammerat, tror jag. För det är typ helt rött runt såret. Därför det går så gaggigt. Ja, del. Fast det är bara för jag har träningsverk. Men, jag har fem. Fem och har du nu, okej. Okay. Så jävla heteronormativt det här spelet är då. Varför det? Det finns bara straight. Så dåligt. Inte ens så dåligt. Nej, men det är ett tecken på strukturer i samhället. Okej, kör! Femmer har jag ju redan. Och... Fyrtal känns ju lite magstarkt att satsa på kanske. Fast du har tre chanser. Gånger två. Men jag kanske ska försöka få en kok. Eller en... Vad är det? Finns inte det? Jo, kok. Mm. Det gör vi. Bra. Kul. Nej. Ja, då kanske jag tar den på... Jag tar den på ettor. En? Ja. Men fan, jag inte får så mycket ändå. Men hur mycket får man när det är bonusar? Man får väl typ... Bonus... Vi får försöka klura ut det. Fast de här har räknats så jävla konstigt. Alltså, vad är ens det här? Mm. Jag har tappat en tärning. Nej. Mm. Vad menar du? Det här går inte. Vad? Det som är...
De har ju skrivit någon bonus. 50 har skrivit bonus bara. Ja, men när är det? Är det typ, jag tror det är... Det är när man har alla de här grejerna. Nej, men det är typ 63 eller någonting. 63? Mm. Om de blir, alla de blir mer än 63 tillsammans. Kanske. Eller ska vi hitta på en siffra? Okej. 68. Ja, men okej. Oj. Då får du ju ta det på 3 då, eller? Mm. Det blir bara svårare och svårare det här jävla spelet. Jag tror det är ju som grejen. 2! Nej, skojar. Va? Det här var ändå typ... Så jävla uncalled for enthusiasm. Bokis, okej. Ja, fan. Det känns nästan som att jag är det också. Du är inte det? Nej, jag är ju sjuk. Har du varit hemma hela helgen? Vad var jag ens för dag idag? Det är lördag. Ja. Mm. Nej, jag var... Eller igår var jag hemma och drack grogg. Och åt chips. Det var nice. Själv? Ja. Vad var det? Sorgligt kanske! Men va? Mm, du kan slå 2 här. Ja. Kolla vad fint det här då. Vad är det? Glitter. Jo, men är det universal glitter? Mm. Det var fint. Mm. Fastnar ju inte. Det var skit. Nej, men man får ju ha... Slem under. Ja. Ja, men det är fint. Jag har jättemycket glitter i min necessär. Och det är ganska irriterande. Alltså, lös glitter eller... Ja, jag har även en burk, men den har läckt. Uh-huh. Det är väldigt irriterande. Men det är väldigt fint glitter. Vad är det glitter? Det är så här små. Det är nästan inte, det skimrar mer än glitter när man håller på att se. Åh, flådig. Mm. Faktiskt jättefint. Här är ju en kok då, va? Men det är ju också en... Det är ju ingen bra kok. Nej. Då vi tar det på 2. Det känns som att jag kanske inte får den här bonusen. Nej, men det kommer nog inte jag heller få. Vänta nu, skulle, vad sa vi? 68? Nej, jag vet inte. Ja, men vi säger det. Vi kan inte googla det då? Nej. Vadå, vi kan bestämma själv på det, spelar du in någon? Okej, hallå! Jag har inte berättat. Jag ska flytta till Lund. Ja. Jag ska bo med en kanin. Va? Är det en kanin som hyr ut sitt hål till dig? Jag ska bo med en kanin. Det är någon som har en slav i sitt... Den har en kanin. Men det fängslar. Men kan du inte vara glad för min skull? Du gillar ju kaniner. Jag älskar kaniner. Ja, nice. Grattis. Jag är så lycklig. Där var ju... Fast du har inte 5 år, men det är inte... Men det är ju skittråkiga stämmer. Skit. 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 Ja, det är... Ja, ja. Okej. Okay. Mm, jag har inga andra alternativ. Nej. Undrar om det finns så här turneringar i att... Kan inte jag sluta få kåk hela tiden? Också samma då. Pestkåk. Det är typ fusk med tärningar. Okej. Kom igen nu då. Nej. Du, vi tar den på chans du. Du tar den på 3? Men det är bara en 3. Mm. Nej, ta den på. Och då får du räkna. 12. 16. Va? Ja, 16. Ja. 21. 24. Jag skulle ju kunna fuska här, liksom. Men I ain't that kind of guy, liksom. Nej. Det är min kupa. Hade jag varit i en grupp däremot. Åh, fy fan. Det, ja. Jag hade aldrig vågat. Det hade du ju knappt vågat slå ens, tror jag. Nej. Du känner det börjar bli jobbigt nu. Men nu är det typ inte kul längre. Nej. Jag började det bara, yeah. Det var kul, vet du. Men, och det är ju ett kul spel. Det här var lossat. Typ. Det är kul. Det är kul.
Det är gulligt att säga att du tar så här emotionellt ansvar för situationen. Vad, det där var ju snyggt gjort ändå. Fast du har ju en sexor. Ja, men inte tre tal! Det var lite illa pinkade. Jag har två år. Massa tvåor. Jag har ju fan tvåor. Fyror har jag, treor har jag inte, sexor har jag inte. Fyrtal. Lite en kåk. Mm. Tror jag gör så här faktiskt. Att med fyror hade jag sedan. Jolo. Ooh. Kåk! Den bästa kåken jag kan få. Det var en redig årgrytevilla. 18 plus 10 blir 28. Det var bra. Du får räkna ihop någonting. Mm. Okej. Okay. Vad satsar du på nu? En 3. Ja. Nej, det var inte bra. Men det är fan inte lätt att få de här... Jag fattar inte varför man ska ha dem överhuvudtaget. Men hallå, vad händer ens om man typ så här har fullt och typ inte har en liten stege? Får man slå, man kan inte få slå som man får det då. Vad menar du? Nej, men säg... Nej, du får... Man kan så här... stryka. Och då tar du bort den och så får du slå ett nytt slag. Och försöka få en liten steg typ. Ifall du liksom inte har slag på. Jag vet inte. Vi gör så tycker jag. Det är en bra regel. Du hittar på massa bra regler. Det här, alla bara, vad fan är det här för alltså? Det är ingenting. Det är ingenting. Vad annars sedan? Alltså jag har fan, fuck the police liksom. Vad ska de göra liksom? Ska de göra? Vad ska de göra? Eller? Kör! Jag är fan inte rädd för dem liksom. Jag tror jag svalde glitter. Men det är ju fint. Glittra på insidan. Mm. Treor! Har jag inte treor? Nej. Jag har tvåor. Mm. Jag har inte en liten stege, fast det är inte så... Ja, i och för sig kanske man ändå ska försöka få den. Ja, gör fan det. Kommer ju inte lyckas den dagligen, men... 4. Vi ska få en 4. Ja, jag vet. Men jag funderar bara på om det går åt helvete så får jag ta det på 3 ord där. Ja, nu tar vi det på 3. Point, point. Det var ju random. Men jag orkar inte att de är allt, alltså. Oh. Ska du försöka vara en stor steg nu? Ja. Det är fan svårt att få steg. Eller så ser inte ut. Hur är frågan alltså? Nej, jag stryker den här, jag hatar dig. Ja, så kan man göra. Ja, vad pratar du om? Jaha, jag trodde, ja, men jag trodde att man kunde... Typ såhär, när man, men det är så man gör, just det, så ja. Nej, jag trodde du menade att när man har slått alla, och typ man inte kan få någon, så får man stryka en av sina poäng, och så får man slå om, typ, jag vet inte hur jag tänkte. Men, jag kan inte de här reglerna så bra, apparently. Nej. Tror du det finns jätte i skola? Visste du att det finns VM i stensatspåsar? Det är ju fan... Nej, visste jag inte. Nu vet du. Mm. Det går skitfort, de bara... Snyggt. Vill du ha den på 4-tal eller 6-tal? På 4-tal, faktiskt. Vad blir det? 24. En gång fick jag få kunder på jobbet. Eller gäster, vi måste säga. Är det på en restaurang? På caféet. Mm. Ja, just det. Du är bara på espresso. Ja. Måste sparka till en då? Jag har tagit upp mig.
Like a boss. Men jag fick dem att, för de visste inte vem som var först i kön. Nej. Och jag fick dem att köra sten, sax, påse av mig. Nice. Jag lovar att du är jävla bra på det jobbet. Jag visste det. Ha. Ja, men det här var ju inte bra alls. Du har ju fler chans kvar. Väl? Nej, jag har inte. Har du inte det? Men varför tog du den på typ 18? Men för att jag inte visste vad jag skulle göra. Nej, okej. Okay. Okej? Okay. Ja, ja. Mm. Nu. Ja, ja. Nu är det så. Ja, och jag börjar inse att jag kanske inte vinner. Det är fan sorgligt. Men har jag ingen liten street? Du behöver sexer, en liten... Nej, det är det du behöver. Endast. Då är fan frågan om... Här får man gambla, du. Men jag tror att eftersom jag hade kunnat... Nej, vi gör så här. Sex och försöker jag nu. Mm. Det här kommer ju inte bli bra. Jo! Har du 24, du? Mm. Nu, alltså, det här är typ... Men jag brukar inte få så här. Nu börjar jag typ få dåligt samarbete. För att det går bra för dig? Ja. Det är väl... Alltså, det är skittöntigt. Men... Fyrtal eller kåk? Kåk. Mm. Ja. Det är ändå 2 på 6 att du kan klara det. Bra odds! Mm. Men... Inte tillräckligt. Men jag kan ju ha dem på fyrtal. Det är ju liksom 4 siffror. Nej. Okej. Okay. Är det ens inte slut nu? Spelet. Nej, jag kan få en liten street fortfarande. Det är det enda jag kan få. Ja. Och jag kan få kok. Fan vad du var stråkig mycket nu. På sistone. 1, 2, 3, 4, 5. Du ska ha en 2. Mer nu då. En gång. Ja, men du, fan. Stryker den? Nej. Winsam, you lose some. Vad ska jag ha då? Kåk. Nej, vad är det gulliga bokstäver du har på ditt rum? Jag har haft dem hela livet. Ja. Så att får jag hålla kvar. Ska du alltid ha dem? Ja. Vad gör du ifall du delar rum med någon? Får du ha den personens namn också då? Nej, den får väl leva med att vi heter Asta nu då. Men är du principiellt emot att ha 2 namn? Eller 4? Nej, men då får det jag vara... Jag vet inte hur många ni då får det vill vara fin. Alltså det får vara fina. Jo, men typ såna. Ja, då är det okej. Ska vi ens räkna? Vann inte jag eller? Ska vi räkna då? Jatsa är mitt sämsta spel. Okej, räkna. Ändå god lördag liksom att vi sitter och spelar Yatzy. Jag var på fest innan. Har du varit på fest? Ja, dagsfest. Okej. Okay. Jag låg i sängen. Jag vet inte vad kalkylatorn är. Jo, där. Jag vill ha matchande nagellack. Har vi det? Nej, eller vi ska ha 1+6+3+16. Nej, du måste räkna dem först. Ja, jag gör det. Och så måste du... Ja, just det. Måste du räkna om det blev 68. Men den här verkar ju vara helt efterbliven, den här gaggulatorn. Gaggulatorn? Den tar typ inte liksom... Kan vi helt dörre på fingrarna? Är du så jävla... Är det adrenalinet som har lagt sig efter matchen? Så spännande! Ja, 7 blir det. Just det. Ja, men det här verkar funka. Mm. Oh, gud. Och vad sa vi? 68 för att få bonusar? Ja. Spännande! Ja! Nej!
Det var min chans. Du får skriva upp hur mycket jag har. Jaha. Vadå, man ska ändå räkna ihop allt det? Eller? Men du är inte rätt. Så, det går, men det är inte rätt. Okej. Det var verkligen min chans. Hade vi fått typ 66, då hade jag fått... Men ni tappade bort mig. Det var rätt bra att vi gjorde så, jag räknade upp då, för att det innebär att jag... Nu när jag tappar bort mig. Men vad fan? Jag vill börja om från början. 70 plus. Så. Det är så fint att du ger mig det här förtroendet. Jag orkar inte. Bara lite, ja. Det är din favoritdödssynd. Finns det någon som handlar om att knulla av så mycket? Ja, homosexualitet kanske. Är det en dödssynd? Nej. Min pastor sa att självmord var dödssynd. När han konfirmerade mig. Ja, det är inte min favorit. Men det vet inte jag om det stämmer. Alltså, jag känner rent generellt att det inte är så bra att lita på pastorer. Nej. Fast vissa är trevliga. Ja. Jo. Alltså, det är klart. Det finns ju trevliga nazister också, liksom. Men sen är ju frågan om de har så bra värderingar, liksom. Jag tänker mig så här, de kan ändå vara så här: hej, hur mår du? Ja. Och så. Trevliga kan de ju vara. Ja, till vissa personer, tänker jag. Ja. Inte till alla. Men typ den här pastorn hade ju inte varit... Men pastorn kan ju vara trevlig till vem som helst. Kan han? Ja. Inte någon som försökt ta livet av och sen bara, du är syndare! Men inte den här pastorn. Nej, precis. Men de flesta. Finns det verkligen trevliga? Ja, men ja, jo. Okej då. Klart det finns trevliga pastorer. Är det lite sexigt med pastorer också? Tycker du? Men de är så här, de har så här mycket makt. Och så. Fan, den här maktgrejen, jag förstår inte den. Nej, du fick också över, du fick 71. Yes! För 50 poäng. Ja, just det. Inte att förglömma. Då lägger vi till en del då, va? Plus 8. Den gick det fan dåligt där 4 gånger. Oj, nu ser jag fel. Nej. Undrar om det här funkar. Mår du? Nej. Nej. Va? Ska du gå att rollräkna nu eller? Ska du vara that person? Det är det den här... Jag menar vad du har. Nej, men det är inte samma. Min heter typ så här fem fatal. Åh, oh, vad heter min? Jag vet inte. Shirling Darling. Nej, men allvarligt. Det rimmar ju inte. Kunde de inte kommit på något som rimmar? Det kanske heter Charling. Får jag kolla? Charling Darling. Hur stavas det då? S-H? Ja. Ja, men då blir det typ Shirley Clamp. Alltså, det blir ju inte rimma i alla fall. Vill du ha en chans på retur nu, väl? Jag typ. Okej. Okay. I don't give a shit, liksom. Vi kör snabbversionen. Vad är det? Jag vet inte. Den som får mest en gång vinner. Okej. Okay. Allt eller inget. Ja. Välkommen. Ja, men alltså, inte så. Utan, eller alltså, ja, du tänkte så. Jag tänker ändå om man får 3 slag så kan man få... Det är bästa man kan få är att få Yatzy typ. Men, eller hur? Så får man 3 slag. Nej, jag var tänkt... Du tänkte bara en gång. Ja. Så det där är då? Nej, jag har inte börjat än. Nej. Du började. Okej, okay. Och nu har du fått 5-6 år. Det... Hade du inte börjat? Alltså, det här... Ah, ja, okej okay då. Nu kör vi. Mm, kör. Men du har 1 slag bara. Ja. Allt är ryggen. Ja. Damn. Vänta. Ta någonting. Sista pizzabitar. Mm. Men å andra sidan, du måste vinna 2 gånger om du vill vinna. Nej. För jag har redan vunnit en gång. Nej, det är allt. Nej, men vad fan? Det var det jag sa. Ja, men alltså... Allt eller inget.
om pizzabit. Ja, men då du har inte... Då vi... Nej, men den här biten är ingenting, för det är allt eller inget. Kan inte du reglerna i allt eller inget? I life. Har du inte läst reglerna i life? Va? Eller vadå? Ja, men alltså, jag har ju vunnit en gång. Det måste vara värt någonting. Ja, men vi någonting. Spelade inte någonting. Äran? Ja, okej. Okay. Grattis. Nu spelar vi en pizzabita. Ja, okej. Okay. Nu ska jag lägga ihop här. Nu ska vi se. 15... 21 då. Okej. Gillar du att fugga? Ja, ja, ja. Är det en liten kvar? Jag måste komma ihåg hur mycket jag har. Det var jättegod. 21. Ja, det är. Vilken är din favoritpizza? Jag vet inte. Jag gillar den feta ost på. Ja. Och mozzarella. Den här är min bästa. Och sen så den andra. Ah! Ja, men du kanske har. Nej. Nej. Det blir fan kanske lika. Nej, det blir inte. 5, jag har 20. Jag vann igen då. Jag har aldrig vinnat någonting. Nej. Alltså, fast du är ändå vinnare. Jag satt ändå hemma och drack grogg och hade feber i år. Och åt chips. Ja. Och du bara var med dina coola vänner. Ost och vin gick till, vad heter det? Sån här... Naprapat. Nej. Så här när man... Thaimassage. Nej, nej. När man jobbar i... Jobbet. Arbetsplatsen. Ja, jag gick till en arbetsplats. Men det heter något speciellt när man är antingen konstnär eller... Ateljé! Ja! Ja, okej. Okay. Ost och vin här hemma. Sen så drack öl på ateljén som också är cykelköket. Men det tycker inte jag räknas. Vänta. Det är ju en arbetsplats då också. Ja, men vi... Då har de typ bara ett ställe. Okej, okay. After workarna. sen så... Var det, var det någon cool konstnär? Eller var det bara någon dude som var gör konstnär som hade det? Nej, det var min kompis. Helena. Eller är det en tjej som är konstnär? Helena som inte är konstnär. Men har en ateljé. Nej, och ja, för hon syr kläder. Så hon, Hon har sytt min världens bästa klänning med mantel. Använder hon den fina din kappa? Nej. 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 Kan inte hon laga den åt dig? Jo, men alltså det kostar sjukt mycket pengar. Kan inte du muta henne på sig? Jo. Men den är så fin. Ja, jag vet. Men jag ska nästan be henne sy likadant typ, för att den är så fin. Men hallå, jag har en mantelklänning. Jag känner mig kan inte du visa super. Jag har inte den här. Den är på stället vid den nya festen. Mm. Hade du den på nyår? Mm. Var du the most fabulous lady jag at the party? Jag var så jävla snygg. Plus det här såhär guldprickar i facet. Okej, okay. Som mässlingen fast guld. Ja, ja. Mm. Och så här håret så här bollar. Ja. Och så bara... Ta-da! Det känns lite superhjälte över det faktiskt. Ja, och så var det tanken? Så här lårhöga strumpor. Det var det en kort klänning? Ja, ganska. Det låter sexigt. Väldigt sexigt. Ja, vi hade hatt-tema. Vad har du varit? Det var askul. Vänta. Kommunisthatt. Nej, jag hade... Hög hatt. Nej. Flyghatt. Nej. Safarihatt. Nej. Jag hade... Okej, jag är klar. Jag kan inga fler hatt. Nej. Jag hade en hatt som är typ som en gubbkeps. Ah. Som är typ så här. Det ser typ ut som det är något marching band eller något. Men sen så, alltså den är typ så här. Det ser typ ut som en studentmössa fast den är marinblå istället. Och så har den ett så här märke där fram. Men det är ju en gubbkeps. Det är en fisk. Alltså en gubbkeps. Ja, men den är så här, den är snygg liksom. Det ser ut som det är typ någon militärkår eller något. Men gubbkeps är ju en sån här basket. Ja, det-